Ja, då är jag Janne Persson, kompetenssamordnare i Borås stad här igen med fredagssoffan. Och det är det riktigt, riktigt kalla vädret har inte riktigt kommit än, utan vi är i slutet på januari och det rör sig kring nollan där liksom. Idag är det -3 visst. Med anledning av att Borås tidning då igår tillkännagav de här 5 nominerade till 2014 års debutantpris, så tyckte vi på redaktionen att vi skulle bjuda in en gäst med bokanknytning. Så jag har en ny kvinna i min soffa denna veckan och du heter? Jag heter Birgitta Rutberg. Ja, och du är på Bäckängsgymnasiet? Ja, precis, på biblioteket där. På biblioteket, så du jobbar med böcker varenda dag? Ja, det kan man säga att jag gör. Bland annat. Ja, du har jobbat på bäcken inte så länge. Nej, 2011 började där på hösten. Ja. Så några år. Och sen har du gått på bibliotekshögskolan här i Borås naturligtvis. Då jag sökte till bibliotekarieutbildningen så fanns det en utbildning i hela Sverige och det var i Borås. Det. Och de husen, de finns faktiskt kvar där vi gick. Jag började 79 till 81 gick jag. Ja. Och det är utbildningsförvaltningen och musikskolan. Sen det andra röda tegelhuset som är på den parkeringen man säger så. Ja. Det är 2 röda tegelhus och sen musikskola. Ja, det var BHS. Ja, just det. Hur många bibliotekshögskolor har vi idag? Idag så finns det i Umeå. Ja. Umeå, ja, kan just säga. Ja, Umeå. Du är ju norrlänning. Ja, jag är från Luleå, så jag säger Umeå. Ja. Som det ska heta. Ja, det vet jag att det är ju Umeå. Sen finns det i Uppsala och i Lund. Ja. Växjö också naturligtvis. Jaha, ja. Och Borås. 5 platser, okej. Okay. Ja, och det här med att jobba som bibliotekarie på gymnasieskolan, det är väl bara flytta böcker från ett ställe till ett annat, eller hur är det? Ja, det var faktiskt en gammal elev som kom in och undrade. Han hade förstått att det var så lång utbildning för att bli bibliotekarie. Och då sa han, men ni sätter ju bara upp böcker. Och då kände jag som att vi hade varit inne i hans klass och pratat om informationssökning, hur man skulle vara källkritisk, boktips, det vi sysslar med, den pedagogiska resursen som ett bibliotek är. Då känner jag att vi hade inte riktigt lyckats där. Att man såg oss fortfarande som bokuppställare. Det gör vi också naturligtvis. Ja. Men vi är ju en pedagogisk resurs till skolan och till lärare och till elever. Det är det som just är vår huvudsakliga uppgift. Så att ni jobbar inte lika mycket mot lärarna som mot eleverna, eller är det ungefär lika mycket? Eller? Ja, vi går ju in i klassen och undervisar tillsammans med lärarna då, och visar på hur man ska hitta information, enkla vägar, om de ska ha ett speciellt arbete, ett projektarbete eller inför slutarbetet om man går i 3:an, gymnasiearbetet. Hur man hittar, hur man är kritisk. Till det man läser. Ja, där, precis. Ja. Ja, det finns ju otroligt, jag menar det här med internet och allt vad vi har i våra olika maskiner och telefoner och plattor och allt, det är helt enormt vilket utbud vi har. Ja, absolut. Det är ju mycket information som man hittar i böcker, men sen har man ju databaser också. Ja. Det gäller att kunna navigera i de databaserna. Ja, och det gör att man på ett enklare sätt hittar information istället för att kanske bara googla eller gå till Wikipedia. Ja, det där med googlingen är ju förrädiskt faktiskt. För att man får ju bara upp 10 stycken eller hur det är. Så det är ju de som har. Om man tar den första sidan sen, så skippar man den andra sidan. Ja, nej, det lurar oss väldigt mycket. Nyttan av skolbiblioteket har ju vi förstått där då. Det finns ju en del privata gymnasier som inte har bibliotek. Mm. Och hur fungerar det? Har de avtal med er då eller? Nej, inte ännu, men det finns ju lag på att man ska ha ett skolbibliotek. Oh ja. Och ett skolbibliotek då, det är ju inte bara ett rum med böcker, utan det är någon som måste hantera de här böckerna och jobba med läraren och jobba med eleverna också för att få ut böcker, både lästips och även informationssökning. Nu är det ganska små fristående gymnasieskolor som finns i Borås. Ja, våra gymnasieskolor är väldigt duktiga. Ja, precis. Vi har duktiga medarbetare, där du är en av dem då naturligtvis. Ja, det är bra. Vad är det roligaste med att vara bibliotekarie här nu då? Alltså det är jätteroligt att jobba på en skola tycker jag. Jag har alltid jobbat inom skolans värld. Jag tycker om att möta eleverna för vi har så många härliga ungdomar och elever. Och lärarna också är väldigt
en stor inspirationskälla tycker jag, duktiga. Mm. Så det är ett flöde i ett skolbibliotek som jag tycker om. Det är aldrig lugnt utan Nej. Det är hela tiden aktivitet. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. Du har ju faktiskt prövat på att arbeta i ett annat europeiskt land också. Du har ju varit i Luxemburg. Var det? Jag var 9 år i Luxemburg och jobbade på Europaskolan där som bibliotekarie för alla språk som fanns, officiella språk som fanns. Då jag flyttade dit och var det 12 stycken officiella språk. Och jag var inte bibliotekarie för det svenska utan sektionen, utan jag var bibliotekarie för alla då. Och byggde upp det biblioteket. Fantastiskt kul. Inspirerande jobb. Ja, det var väldigt roligt. Jag var ju ensam bibliotekarie där. Och så var det volontärer, alltså mammor oftast då, som hjälpte till. Och med inköp och plastning av böcker och så. Väldigt trevligt. Mm. Och den erfarenheten har du tagit med dig nu till Beckäng då? Ja, det hoppas jag att jag kan bidra med det, dina erfarenheter där. Man blir det är väldigt bra att vara utomlands också för man får ett annat perspektiv på Sverige. Mm. Vi ser hur fint vi har det och hur bra vi har det och vilka bra bibliotek vi har framförallt också. Ja, det är min känsla också. Jag älskar bibliotek och just bara komma in där och det finns så mycket tidningar, eller tidskrifter bara här på stadsbiblioteket och säkert upp hos er också. Mm. Hör du, du läser ju en hel del. Mm. Vi pratade om det tidigare när jag ringde upp dig och bad att du skulle vara med här så sa du att du har med dig något tips. Kan du visa våra tittare någonting här? Det första som jag vill nämna nu har jag inte den boken med mig, men som jag tycker att som många av er ska läsa, det är Majgull Axel som har skrivit en bok som heter Jag heter inte Miriam, och det handlar om en kvinna som under andra världskriget byter identitet. Hon tar på sig en judisk flickas klänning och blir judinna istället för att som hon egentligen är, hon är romsk, romsk kvinna. Och det handlar om hennes färd från koncentrationsläget till Sverige. Ja. Och det är en blandning mellan nutid och dåtid så man får veta vad som har hänt. Nu har inte jag med mig den tyvärr. Men nej, men den är fantastisk. Vad heter den en gång till? Jag heter inte Miriam och Majgull Axelsson. Då får ni googla på det så hittar eller du på det. Bibliotek. Eller gå in på bibliotek. Ja, det är bättre tycker jag. Ja, vad hade du med dig? Sen har jag en bok som har berört mig väldigt mycket. Det är Morgon i Jenin. Ser du den? Du får visa den så. Ja. Den berörde mig oerhört mycket. Den var så stark att jag var tvungen att lägga ifrån mig den här boken. Det är Susan Abolhava som har skrivit en bok. Hon är själv flykting från Palestina och uppväxt i USA. Men hon har skrivit om den palestinska konflikten. Okay. Och hur det är att växa upp där och alla konflikter som är där i. Ja. Mm. Så den är väldigt bra måste jag säga. Ja. Det gäller att hålla. Ja, men jag ser den så. Ja, det är bra. Ja. All right. Ja, så den berör, men det är från olika synvinklar det här handlar om också. Så att det är inte bara som ur palestinsk synvinkel utan även ur israelisk hur man ser på saker. Spännande. Vill sen vi fortsätta? Delvis vackraste händer. Det är en, kan vi säga, en feel good roman om en man från Malmö som flyttar ner, gör en resa till Indien och stannar där faktiskt. Och hur han utvecklas då som person och människa. Den är också väldigt trevlig att läsa. Går lätt att läsa. Ja, en lättläst bok. Ja. Även om den för mig framstår som väldigt tjock. Ja, men den går lätt att läsa. Den flyger fram. Ja, okej. Ja, nej men det är bra. Vi får avsluta sen. Har du det här med filmen? Ja, just det. Det var lite onödigt att jag skulle behöva blöda näsblod. Ja, det var ju lite läskigt här då. Men vi måste nämna det i alla fall att ikväll redan så har ni i Skene då. Ja, precis. I Skene kulturhus, alltså gamla folkets hus, så har vi en direktsändning från filmfestivalen. Filmfestivalen som startade i Göteborg, ja. Och det är på Röda Kvarn här i Borås också. Ett fåtal platser. Ja. Har fått den här möjligheten. Mm. Bland annat då Borås och Skene. Ja. Så 16:30 startade. Och då kan man komma dit och mingla, dricka kaffe, fika och köpa biljetter för 90 kronor. Ja, det är ju spännande. Ja. Du Birgitta, vilken häftig avslutning. Ja, vi tackar så hemskt mycket för att ni har tittat. Och jag tackar dig. Tack så mycket. Trevlig helg. Ja, tack ska du ha.